Tron är ett svårt lidande, vet du det? Det är som att älska någon som finns där ute i mörkret, men som aldrig visar sig hur man än ropar. Jag vill att Gud räcker mig sin hand, avtäcker sitt ansikte, talar till mig. Och levande den orimlig fasa. Ingen människa kan leva med döden för ögonen och vetskapen om alltings intighet. Mitt uppskov vill jag använda till en enda meningsfull handling. Villkoret är att jag får leva så länge jag står dig emot. Spelar jag det matt, friar du mig. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått till din sida.